En sen kväll fick systrarna ett ryskt uppvaknande. Någon gång har det till och med rasat någonting i köket. För att kunna behålla huset kontaktar systrarna det okända. Mediet Jörgen Gustafsson har gjort den långa resan upp till Piteå för att reda ut vem eller vilka som dröjt sig kvar. Helvete! Precis. Men hur kan de ha varit här? Ja, det är ju underligt. Vad sa de då? Vi ropade ju först. Vem är du och vad vill du? Och då... Men... Man får ju som inget svar. Efter att ha vaknat upp av oljuden får till slut systrarna nog och bestämmer sig för att ta reda på vem eller vilka det är som pockar på uppmärksamhet. Det är en dejt eller vad det nu är för någonting. Min tanke var ju att shit om i huvudet. It is clear to the whole world.